Björn, jag ska utmaningsstege säga det här. De två nya stjärnskottet i fäktning här. De har inga riktiga namn, så vi får kalla dem för Björn och Peter. De utmanar varandra och valt då singel rapier. Kan du trust ser ut som? Är båda fäktningar redo? Ja. Bäst av tre. Lägga! Den här utmaningen är då Peter som hamnar på plats, jag vet inte riktigt. Fyra tydligen, och jag kommer inte på plats fem. Hej!